Tja, it's Sweeper här, tillbaka med video, och idag så kör vi en CSGO-video här. Håll lite highlights i bakgrunden, tänkte gå in och snacka lite om rankerna på CSGO, vad som behöver förbättras speciellt då. Annars det är nog ganska komplett ändå nu, men det är lite grejer som är lite störande och lite som behöver fixas då. Så jag tänkte gå in på den lite, och allmänt så det kommer vara lite klipp i bakgrunden som är hopklippta, sådana där. kommer vara ganska mycket transitions och sånt, jag har testat lite olika här nu. Jag håller på testar att ha lite olika transitions, eller om det ska bara vara bam liksom som du gjorde där. Vissa ställen har jag satt lite så att det bara kommer nästa klipp. Men ni får gärna skriva hur ni vill ha det framöver i så fall. Jag funderar faktiskt på att dra igång min CSGO-tips-serie också framöver, kanske någon gång igen. Och jag kommer på lite nya saker som jag vill ta upp och lite så. Så jag funderar på att dra igång den framöver. Men nu hoppar vi in på rankerna här i alla fall. Och jag vill ta upp direkt då, det är lite så här. Jag skulle vilja att de fixar någon sorts mätare till att ranka upp, för att det är väldigt svårt att veta just nu när man rankar upp. Man kan vinna typ 4 games i rad och sen går man fortfarande inte upp liksom. Eller 5, och vissa går upp, många fler och ändå inte går upp liksom. Och så förlorar de en och så typ så kan de gå upp när de förlorar. Det är jättekonstigt tycker jag. Jag tycker inte man ska kunna gå upp när man väl förlorar. Det är ju det när man ska vinna. Det är ungefär så här, du ska vinna 4, förlora en, då går du upp liksom. Det är lite konstigt, men jag hoppas de löser det framöver. Jag skulle ha någon mätare som är League of Legends liksom. Det står ju typ hur mycket, många poäng du har kvar för att ranka upp. Typ att man får olika points för olika, om du toppfraggar. Och om du vinner matchen såklart då, hur mycket du vinner matchen med. Något sånt nice system skulle vara ganska nice om de hade. För då skulle det bli lite mer så här som LOL. Inte för att jag är någon så här riktigt LOL-fan eller så, men alltså det är liksom... Jag har sett lite hur det funkar. Jag tycker det verkar funka väldigt bra. Jag har inte lärt LOL alls mycket, så att jag vet inte hur bra det funkar kanske med just rank på, med, eller på LOL och så till exempel, med det här systemet som jag skulle ha. Men jag tycker det verkar ganska nice, för då vet man mer när man går upp i rank, och det verkar vara mycket lättare liksom att veta lite mer. Så till exempel om man toppfraggar och vinner matchen med kanske 16-3, då kanske man får typ 15 poäng, och så kanske det är ja, jag vet inte hur mycket poäng det skulle vara till nästa rank. Men det skulle vara nice om de gjorde något sånt där, eller om de bara allmänt fixade så att det blir lite lättare. Eller att de liksom, för det verkar precis som att det är lite buggigt det här med att vinna. För jag tycker liksom, jag är MG2 då, och jag går typ aldrig upp. Jag har varit i MG2 som högst, och jag har aldrig gått upp i högre. Jag har typ vunnit 5 på rad ibland och ändå inte gått upp liksom. Då har jag förlorat en, och så kanske jag har stannat kvar på MG2 liksom. Så jag hoppas att de kan fixa någon mätare till det. Någon sorts mätare, det står typ såhär next rank in, ja, så står det poängerna, och så står det liksom, ja, hur många poäng det är kvar och så. Det skulle vara nice om de gjorde det i alla fall. Och sen till exempel DMG då, Distinguished Master Guardian. Det skulle de också fixa, för den är ganska svår den ranken att komma ur. Jag tycker det är lite överdrivet svårt, verkar det som ibland, för vissa sitter kvar i den väldigt länge och vissa kommer aldrig dit upp liksom. Det är ganska, men det har väl också det här med rankingsystemet, det är lite buggat tror jag. Eller om det är så, jag vet inte hur det funkar. Eller så att du kan läcka någonting så att man vet hur det funkar. För jag tycker det är ett väldigt konstigt rankingsystem om jag säger så. Visst, nu man ska typ bara sitta och klaga. Visst, man går ju upp till högre rank, det gör man ju någon gång, gör man ju det. Men alltså, jag tycker det är lite så här, man måste få veta lite mer när man går upp. Jag tycker ibland så kanske man spelar jättebra liksom flera gånger i rad, och ändå så går man liksom inte upp någonting eller så liksom. Men jag hoppas att de kan fixa någon mätare på det i så fall. Jag hoppas också att de kan fixa så att när man är inaktiv på CSGO, att ranken sätts lite snabbare. För att det är ganska bra, för att många som, vissa har typ varit borta en och en halv månad eller någonting, två. Och de är fortfarande inte, jag var borta från CS en månad, jag tog ett break då. Jag var borta liksom från CS en månad, jag hade kvar min rank och allting. Dock var lite, jag gick ner typ till Master Garden 1 på, bara för att jag förlorade en match, men jag hade vunnit en tidigare. Men det är ju så, det blir typ lättare att gå ner också när man varit inaktiv. Men jag skulle säga att det skulle vara resettas lite snabbare ranken. Visst, den försvinner, men beroende på hur du spelar när du börjar igen så sätter den en ny rank på den. Det skulle vara nice. Men jag hoppas i alla fall ni tittar på den här videon. Ha riktigt tv idag. Bye bye.